Utepedagogiken skiljer sig på så sätt att vi följer såklart läroplanen för småbarnspedagogik, men vi flyttar kunskapsinlärningen utomhus. Så att det innebär att vi, liksom, vi forskar, vi experimenterar, vi undersöker, vi skapar, vi inhämtar den här kunskapen från vår närmiljö och det som händer runt om oss. Och det skiljer sig också praktiskt, att det är mera praktiska arrangemang. Eftersom vi rör på oss mycket och material ska packas med, det ska förberedas på ett annat sätt. Vi skapar utgående från, som sagt, vår närmiljö så att material skapas efterhand och behov. Vi äter utomhus, mat ska in och ut, vi eldar, ved ska fixas. Material ska torkas och liksom tvättas efter användning. Att det kommer mycket sådant till som inte man behöver göra på insidan. Förstås följer vi årstider och väder. Att vi hamnar och utgår mycket mer från väder och årstider då vi är på utsidan. Att är det jättekallt så kanske vi hamnar och liksom planerar om. Och liksom vi hamnar och tar lite dag för dag ibland. Planer kanske blir förändrade på grund av andra omständigheter än vi kan styra själv. Jag upplever att barnen i utegrupperna så de hamnar att ta mer ansvar både om sig själv och om sina saker. Eftersom vi rör på oss mycket i närmiljön och vi är igång. Så det här blir det också motoriskt. Väldigt duktiga att det här röra sig i skog och mark och utveckla sin motorik. Och det kommer helt naturligt. Vi har hela tiden liksom, vi har som en arena med jumparedskap i skogen som verkligen ger gott åt barnen. Och sen är det ju förstås det här att det man vistas i och det man lär sig att det kom, naturen. Så här lär man ju sig också att uppskatta och ta tillvara på ett annat sätt. Och jag märker också att de här barnen som är ut mycket, att de lär sig till se detaljer i omgivningen och i naturen. Och att lär sig till uppskatta små saker och på ett annat sätt. De hör fåglar och de blir mer medvetna om sin natur. Tanken att utveckla utomhuspedagogiken kom ifrån det här kommundirektören och hon tyckte det var som en liten som en image för Kronoby kommun att ha ett sånt där utomhusdagis. Så hade ju Rennbörje, Larsmo, Bedesöre och Jakobstad så vi fick mycket bra tips och idéer därifrån. Jag skulle säga att allting i planen så går på ett eller annat sätt att genomföra utomhus. Bara man är påhittig och det här så går nog allting på ett eller annat sätt. Sjukfrånvaron hos barnen och personalen. Jag måste faktiskt fråga upp det och det här. Vår chef sa till också att vi har nog mindre frånvaro på utedagis än vad det har i andra grupper. Så länge jag får vara på utsidan så finns det nog inte något som gör att jag söker mig till insidan tillbaka. Vi upplever att man kan följa planen på ett bättre sätt här utomhus. Förstås så är det ju finmotoriken som kanske inte man får in under det här vinterhalvåret så mycket, men vi är medvetna om det och därför jobbar vi mera med finmotoriken under hösten och våren. Här på vårt dagis så jobbar vi på så sätt att barnen får vara med och planera. Så vi varje vecka utvärderar vi veckan som gått och planerar följande vecka. Barnen får säga vad de önskar göra den kommande veckan, vad de vill ha för aktiviteter. Oftast är det aktiviteter som barnen önskar. Och vi i personalen planerar målen. Och så sammanför vi det så det kan till exempel bli att barnen önskar en skidutflykt. Då får vi skidande iväg och där när vi kommer till ett mål så kan vi där jobba med korsrörelse eller det får vi ju i skidåkningen också eller lägesbegrepp eller annat inom språk som vi betonar här i kommunen. Och just när vi har gjort vår veckoplanering och vi tycker att vi har fått ihop en bra vecka tillsammans med barnen så kollar vi från planen att har vi fått med från alla lärområden.